Hej paisanos! Det här är Super Mario Brothers Super Show! With the Mario Brothers and plumbing's our game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the bridge. Jag står över den här dansen polkan som framfördes av Joe Banan och hans skalbolagsband. Åh, jag älskar den där sången. Och nu kommer ögonblicket ni alla väntat på, mina fantastiska vänner. Jag kommer nu att utlysa vinnarna i vår populära tävling, hemmagjorda radioprogram. Och de otroligt lyckliga vinnarna, vars namn jag strax kommer att avslöja, kommer att få en hel dags direktsändning i vår radiokanal ifrån sina gästvänliga hem. Och de kommer att få hjälpa undertecknad underbara galne Willy White med den dagliga diskjockerutinen. Är ni beredda där ute i lyssnarlandet? Ja, kom igen nu! Så jag stressar inte på nu. De två vänliga människor som kommer att sända med mig imorgon kommer från urhäftiga Brooklyn, New York. Luigi och Mario! Mario-bröderna! Gratulerar, fantastiska första prisvinnare! Luigi, bästa att vi börjar öva! Ja, du har rätt! Yo, yo, it's the Mario Brothers! And plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers. You'll be hooked on the brothers. Now evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess. Mushroom land needs saving. Abusing and confusing. Everybody discovers they can't help. Sida nummer 1950. Vi hade landat i rocklandet i vårt sökande efter rockkungen i egen huggperson, Elvin Parsley. Vi är tvungna att hitta någon. Kan ni hjälpa oss? Kiki Pools, men på med kvutan, tugga bugg, för jag är här, du har fått hugg. Stora Macaroni, hur gör du för att hitta kung Parsley utan någon tolk? Förlåt? Håller undan för Big Daddy-O, huvudmannen och ny kung i rocklande. Koopa den coola! Koopa? Kung? Vad har hänt med Elvin Parsley då? Han har liksom försvunnit! Gått upp i rök borta! Om ni också vill överleva, försvinner ni härifrån! Det jag behöver nu som passar ihop med min nya krona är en urhäftig ny söt brutta som du, prinsessa Flygsvamp. Bli din flickvän. Aldrig i livet. Glöm det du din... Kom igen, rusa härifrån. Kom tillbaka, bruden. Vi ska gå på balans. Precis vad vi behöver. Något som luktar illa och den som luktar urk. Här ska inte någon tonårsfjolla ge mig nobben. Hitta dem! Här borta är vi Koopa. Här?
Du är inget groovy, du är en tönt! Plocka bort de där morgonbröderna från mitt område! Ha! Hoppsan, jag tror jag borde stannat på ölkapet! Ja! Au! Tugga på det där, Kolkopa! Sök igenom Rockland och kom tillbaka med prinsessan! Annars åker ni på en propp så ni står och dör! Koopa kör med ett nytt fultrick! Han är inte kung i Rocklandet! Ja, Elvin Parsley är den riktiga kungen! Vi måste hitta honom! Och där borta kan vi börja leta! Elvins egendom! Parsleyland! Många statyer och foton av Elvin, men inte snubben själv. Vad är det som stampar och låter? Det kommer från bakom! Miau! Åh, vad skönt att komma ut! Och få höra brudar tjut. Nej, men det är Elvis Blue Suede Shoes. Han hade alltid dem på sig. De kanske vet vad som har hänt, Elvin. Något fruktansvärt har hänt och han som var tung! Koopa bröt sig in och snodde våran kung! Jag förstod att Koopa låg bakom det här. Han har kidnappat Elvin. Men vart har Koopa fört honom? Koopa förde kungen till en plats dit man kan gå! Vi vet var han finns, men ni måste skynda på. Nog är det där Koopas gömställe alltid. Och då är det där som man måste hålla Elvin fången! Men stället är ju fullt av brungombas. Hur kommer man förbi dem? De där fula brungombas ska vi nog råda bot på. Kom nu! All right. Hör på nu alla häftiga gombas. Ge en stor applåd till ett nytt toppenband. Flugsvampstrio. Mario, det här är dårskap. Jag kan inte spela bas och flugis är inte någon trummis. Gör det bästa. Nu måste vi underhålla dem medan prinsessan letar efter Elvin. Dessutom har jag alltid önskat att få bli en rock'n'rollstjärna. Ja, jag hoppas på att de inte kommer på oss här. Lugn, prinsessan, han är här. Elvin är bakom dörren där. Gode Gud, han har förvandlat till en isklump. Han kommer till upp, men du får inte fela. Sätt oss på hans fötter och han kommer spela. Oh, jag förstår. Om jag sätter er på Elvins fötter kommer kungen få liv igen. Inte en chans, nötbröta. Elvin ska inte gå någonstans. Och inte du heller, hajare. Just det! Kolla! Sluta! Sluta!
kasta på mig era Goombas! Kasta på dem! Wow! Käket flyger och far! Kom igen nu, vi drar! Jag ser skor! Ja! Wow! Det här kommer ni få ångra, äckelrörmockare! Jag sa prinsessan, ser ut som rörmockarpolarna stack ifrån det! Nu lägger vi på repa på stan så jag kan skryta lite! Goopa ha prinsessan! Jag ska trycka ner en doja i halsen på honom! Hej! Hey! Har du någonting emot dojer? Ja! Ta inte personligt skor! Prinsessan har råkat i klistret. Vi måste göra något här nu. Om vi hade en hotroddare så kanske vi kunde jaga upp Koopa och rädda prinsessan. Toppen idé, Mario. Men hur får vi tag på en sån? Vi bygger en. Då kör vi igång då. Koopa, Mario och Luigi kommer att rädda mig. Sluta drömma, bruttan. De kommer aldrig fatt Koopa-lacken. Jag har dubbla förgasare, jag har turbomotor. Och du har problem också. Kör av vägen med rishögen, Koopa. Bra, Mario-bröder. Ta mig härifrån. Ingen kommer att snor Koopas ballonsbrutta. Så ska det se ut, Mario! Du kör ifrån honom! Problem, grabbar! Vi glömde bort Goombas! Åh, nej! Det är kul att släppa loss! Men vi måste gömma oss! Vi behöver inte gömma oss! Vi har eldsblommor! 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock! 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock! 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock! We're gonna rock! Around the clock, tonight! Vad tycks om det här då? Till och med jag är förvandlad till en Super Mario! Gå nu! Försvinn, äckelpäckel! Vet du då att det är farligt att ta bort händerna från ratten? Håll i dig nu ordentligt! Här är vi in! Fördämda krokodiler! Det var tjusigt, det var ballt! Jag hatar rörmockare! Hatar dem! Hatar dem! Hatar dem! Är ni säkra på att det fungerar? Sätt oss på hans fötter så! Får du se på Hejo? Oh yeah!
feel good now. I feel good. Hör upp allihopa! Elvin lever! Kungen är tillbaka! Låta med kung Elvin. Nej! Nu sätter vi igång och övar inför morgondagen. Okay. Hey, jag ska bara kolla här. Micke fungerar här. Okej, pröva. Här. Där är Luigi Mario som ni hör direkt sändning från Brooklyn. Från Brooklyn. Inte illa, inte illa, inte illa. Jag ska försöka. Där är Mario här som talar till er från vår våning i de underjordiska regionerna av Brooklyn. Mycket bra, Bill. Och nu den populäraste sången som... Och det har de glada laxarna och braxarna. Jag menar de rökta böcklingarna. Jag menar inte. Mario, jag måste ta paus här från allt det här trälandet. Jag börjar bli lite trött i rösten. Just det, jag är som en kroka. Vi måste fortsätta öva, annars kommer vi inte att göra ett gott intryck på underbara galne Willy White. Hörru, det är en toppen idé. Vi lyssnar på det professionella. Ja, kom igen. Ett stort grattis till Mario Luigi från Brooklyn, New York, som förresten kommer att få träffa mig, den underbara galne Willy White, på er lokala radiostation imorgon bitti klockan 9. Och se till att putsa stämbanden, pojkar, för det här är er stora chans att visa hela världen hur enormt duktiga ni är. Mario! Imorgon bitti klockan 9. Har vi inga röster kvar? Oh boy. Det här är den underbara galne Willy White som sänder direkt hemifrån våra båda vinnare Mario och Luigi. Gratulerar pojkar. Tack, underbara galne Willy White. Tack, det är väldigt kul att du kunde komma hit. Och är det inte gästvänlighet som heter duga för er allihop där ute i lyssnarlandet? Och vi är strax tillbaka efter den lilla pausen. Vad är det för fel på er killar? Jag menar, vad har ni energin? Var kärleken? Vi hissar som korpar. Det beror på att vi övade för mycket. Ja, vi ville ha ett gott intryck på dig. Så vi var uppe hela natten och övade våra radioröster. Hör på, det enda ni grabbar hade behövt göra var att vara själva. Ni skulle inte ha gett er på att försöka bli som den underbart underbara galne Willy White över en natt. Jag menar, trots allt så har jag erfarenhet. Jag är ett utbildat proffs. Hallå! Hallå! Ett ögonblick! Det är till dig! Tack så mycket. Underbart galne Willy är här. Hej chefen. Ja, kör hårt bara. Verkligen häftigt. Ja, jag ska tala om det för dem. Ja, tack så mycket. Hej. Oj, snacka om att ni har gjort succé. Telefonerna nere på stationen ringer i skytteltrafik. Alla är som galna efter våra nya heta DJs, de viskande rörmokarna. Vad säger ni om det, grabbar? Ni båda framgångsrika snubbar är verkligen uttröttade. Ja, då så mina vänner, det här är den underbart galne Willy White som säger hej då hem från de viskande rörmokarna. Ändra det till snarkande rörmokarna. Hej då allihopa! Super Mario! The Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step, and then again, let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step, and then again, let's do the Mario all together now.